Vice Guys. Wow! Laga bombastik. K-saxen är fantastisk. Upp mot himmelrike. Att dagen går för fort är en sport som ingen like. På bort fader slitar vi mot hålet situationer. Med stadig större press, koralt är målt i prestationer. Allt som tärle det sista gör det målet. Korat tar ett nytt grepp men glapp det friste först och sover. Hösten når de måde men det gäller att följa spelle. Och finner sig sin plats så är jag nöd till att förtälle. Med takt och ton är roen med ett par hack. Och skuva ut i världen där det goda är förtapt. Ordet är insatt så vi ska stille större krav. Och bära världen framme spör du mig tar det av. För allt är vittne är att fredet är till mellan. Med press från alla kanter blir det mer en knack och smälla. Lycka, rus, lek och fri har vi framme då. Det är jag har fri utan tid till att färre nord. Du må roen är, för du kanske är mig det tillbaka än det du är. Sätter mig på det, så laddar du en är. Vi trangar det fräbba det som det är. Du må roen är, för du kanske är mig det tillbaka än det. Vent nu när det slag. Och inte spräng och gör det. Vänta att den mat. La de goda ting använta. För det som är bättre än goda ting är faktiskt goda ting i vänta. Allt går lynfort, allt elektrisk. Blickan glir bort och allt är hektiskt. De brukar ha ifrån vinsäng till metamfetamin. Och pröver OSN med weed och bellybean. Och familjen maser på att de ser dig lite. Du inskyller dem att du har egna ting att skita. Men det är lite synd, det värsta har hört. För det mesta här i livet är sant på för. Klockan går inte fortare men det verkar som att världen accelererar mens du är somlad. Så för det om kanske du må ta lite avstånd. Betyder inte att du inte är en normal. Du må roen är, för du kanske är mig det tillbaka än det du är. Sätter mig på det, så laddar du en är. Vi trangar det fler bara det som det är. Du må roen är, för du kanske är mig det tillbaka än det du är. Ser du ler så toppert. Ikke bli nervøs for at jeg ser noe vakkert. Ødelegge øyeblikket med å være langt tenkt. For være situasjon med å te deg så anstrengt. La meg gi deg en ulenig og ro ned. Steg en, kjøpe øl, men samtidig to te. Verden går så fort, vi får så nok av alt som plager oss. Får lyst til å reise bort og noen ga opp alt som jeg sa til tross. Personlig dyrking, de ytre skal plutselig granskes. For lytting, en kun som skulle ytterlig hanskes. Og hvordan skulle du liksom sagt ting latter av å føre en samtale. Tale menn med 120 vekthold. Og føler deg utesekkelig mens du ser ut rutan. Nei faen, takket etter dope sex og ugang.